Hej och välkomna till Granskogen, eller till Julgranskogen här utanför Carl Gustaf kyrka. Jag heter Henrik Lindén och vid sidan om mig sitter Marie Sundås. Och tillsammans så ska vi framföra församlingens julhälsning. Och bakom kameran så står som vanligt Pernilla Bökman, vår kommunikatör, och sköter allt detta. Ja, vi står i Granskogen så att säga. Det är jul i Sverige och i världen. Och när jag var litet barn så tänkte jag mig att det ser väl likadant ut överallt där man firar jul. Jag fick en julkrubba av min farfar och som det barn jag var så tänkte jag att ja, det ska väl vara snö runt krubban, så jag la en massa bomull runt omkring och tyckte det var vackert. Sen jag blev vuxen så har jag många gånger förstått att det snöar aldrig i Betlehem, men det är just i den stad som vi vänder oss och tänker på det här stora fantastiska att Kristus blev född till jorden. Och vi får glädjas var vi än är och var vi än befinner oss. Och du som tittar på det här, vi vet ju inte riktigt var du befinner dig heller. Men just nu är du varmt välkommen till oss här i Karlshamn och till vår kyrka. Julevangeliet, det känner vi alla. Och där står det bland annat, och ni kommer få lyssna till detta om ni kommer till julafton eller juldagens gudstjänster. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herre. Och detta är tecknet för er att ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. Vi får glädjas över detta budskap och vi läser det om och om igen. Och en av de psalmer som vi gärna sjunger men som vi kanske ibland glömmer bort, det är psalmen 125. Psalm 125, och vi ska sjunga vers 1, 2 och vers 15. En väldigt känd julpsalm faktiskt. Från himlens höjd jag bringar bud. Från himlens höjd jag bringar bud till jordens folk från Herrens Gud. Jag ropar ut med frid och fröjd ett glädjebud från himlens höjd. Ett barn är fött på denna dag, så var Guds råd och välbehag. Det föddes av en jungfru skär, Guds egen son det barnet är. Pris vare Gud som med sitt ord har sänt sin son till denna jord. Av änglakörer fylls hans håg och rymden skallar av hans lov. Ja, julen är en högtid för både barn och vuxna. Och du, Marie, och dina kollegor, ni har haft väldigt mycket med adventstiden att göra. Massa sånger. Ja, vi har verkligen velat bringa julstämning till alla på så många möjliga tillfällen som finns. Mm. Och vi hoppas verkligen både jag och Marie att ni ska nu fortsätta komma till våra gudstjänster och till alla sånger som vi kommer att sjunga även då. Inte minst på annandagen då vi sjunger julens vackraste sånger. Får vi se om vi är överens om dem. Men en sak som vi är väldigt överens om, det är att vi får fira jul och ska göra det i glädje och tacksamhet över att Kristus är född till denna jord. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och i den heliga Andens namn. Amen.